Tillbaka, visst är jag trevlig. Min fina häst som sa hej då till er förra avsnittet. Det är det att jag inte ville springa alltihop. För det är en rätt bra bit kvar, så jag tänker att jag kan gå fram hit sen. Yurik Highlands. Vad är det? Isengard. Där har jag varit. Forge of Isengard. Men jag tänker att jag går så här. Så att när jag typ är där, så går jag runt istället. Ja, men ni fattar. Så hoppla hästen. Vilket håll? East, north, west. West. Jag har inte fel i huvudet nu. Vad west är verkligen utåt. Japp. Det bör det vara. Ja. Japp. I alla fall. Så vi springer vidare. Och jag fick min blacksmith hammer för avsnitt. Just det. Kom på sak. Nej, vad var stigest. Tror du gillar mig? Bra, du är jätteduktig som kan springa så här fort. Mycket lättare att resa med dig. Fast det skulle vara ett under om du kunde lära dig simma också. Det är lite mer north, vad bra, tack. För då slipper jag troligtvis gå över floden. Vad är det för fel på Rowan och deras mark? Snälla, säg att det finns en väg runt. Ja, takten svänger. Kanske missar något jättebra. Ni vet ju att jag hittade en påse i förra avsnittet. Koppelt pilar, det är bra. Spring inte iväg, snälla häst, snälla. Just don't go. Let it go, let it go. Ah, shit. Äpple. South, east, north, west. Jag är jättedålig när det gäller väderstrecken. I alla fall är det här, för det är så förvirrande. Allting ser likadant ut i Rohan. Åh, tack! Mysigt, en skog. Faktiskt, inte så trevligt. Häst, en fjärilar, hej hej. Akta. Jag har inte träffat på något urukläger än så länge. Det är ju positivt. Kolla bara ner, det känns nedersta kistan nu, för jag vill springa vidare. Pilar, tack. Mycket uppskattat. Ta ner den sista här med då. För jag vill komma vidare sen. Tack, en påse. Det är alltid bra. Vad ska vi stoppa i här? Pengar. Och järn. Det är bra grejer. Jag vill ha, jag måste tillbaka till fylken någon gång. Vänta, en hobbitpipe. Sen när jag har bosatt mig i Fangorn. Eller Mörkwood. Eller till och med i Mordor. När vi har tagit över det. Jag dödade era släktingar uppe i bergen. Och sen sålde jag hälften av deras kött ungefär. Ah, shit! Jesus, flyg! Believe you can fly, horse! Jag är rädd att jag måste gå över. South. Ah, gud, okej, jag behöver inte gå över. West. North. Det är liksom hittills jag ska. Har inte fått någon mer poäng än. Men jag kanske får nästa natt. För då har jag nog ingen säng. Alltså hästen, du är så bra. Du kan bara springa i hela evighet. Jag tror inte några av IRL-hästarna skulle orka att springa så här länge. Dag efter dag. Nej. Nej, jag ska försöka rädda dem. Kom igen. Nej! Jag skulle ju rädda er. Dör ni bara. Schysst. Väldigt schysst. Den droppar ingen mer läder. Höpp! Höpp. Mycket schysst. Jag var död när jag försöker rädda er. Jag kan typ inte döda hästarna med fina. Särskilt i Minecraft. Nej, ett litet föl! Oj. Skärp. Det kändes som en lite bättre där. Sadal. Nej, men vänta. Det känns som ett sånt där. Aj, sadal. Okej, hästen, spring inte iväg, snälla.
Det känns som ett sånt lyckotorn så jag vill bara gå upp och kolla. Nej. Man kan inte få grejer. Om man får bra grejer på nedervåningen så kan man inte få bra grejer. Okej. Kvart ska jag nu? West, north. Ja, bra. En kanin, hej. Där, kaniner. Mycket finare än... Man, om man skadar moddet så får man använda en äldre Minecraft-version. Och de här kaninerna är mycket snyggare än de i Minecraft, om jag får säga vad jag tycker. Alltså i vanliga Minecraft. De är så mycket finare tycker jag. Och jag har, det finns en modversion också fast den laggar sönder. Det finns mycket mer att göra. Många fler achievements och mantlar och grejer. Men jag, nej. För det är det att det här laggar inte. Jag testade att spela in det andra på en annan dator då. Det laggade sönder så jag fick inte ihop någon video. Häpp. Nej. Tackar. Nej, har du något du vill sälja? Om du är lika bra som andra så... Sweet. Heligt. Jag vill ha samma grejer, kan inte... fixa olika... Alltså, försöker du hoppa på min häst? Hä? Äckel! West, south, west, north. Ja. Men Rohan. Jag tycker de här skogarna är fina. Tänk på lite smått på fylke. Jip. Oh my god. Oh my god. Högt upp i träden. Hur kom jag upp dit? Undrar bara, hur kom jag upp dit? Rohan, west. Northwest. Lägsta kistan. Bröd. Det kräftar först bara. Ja. Där, ben, bra. Jag bryter inte den här. Den där jag är nöjd av nu i princip är pilar och mat snart. Och som Rowan är fullt av hästar så känner jag att jag inte bara kan gå runt och få matsår här. Det känns fortfarande lite tomt. Hej åsnan! Hej vildsvin! Det är inget textverk jag får, det finns vildsvin och om man slår ett så attackerar alla. Så det är för samma princip som med vargar. Förutom att vildsvinen gör det liksom mer oväntat så... Varning, vildsvin farliga. Aj! Han bygger ett ställe som är sådär. Hej. Men, kan du... Åh, tack! Tack så mycket. Oj, gud vad jag är dum. Så, vi stoppar i kopplet, faten, muggen. Svärdet. Läder kanske också. Nej. Ah shit, så du skrämmer mig. Trade. It's iron, a crossbow. Jag har två crossbow bolts. Läder har jag. Stora läder va? Hörru, get back here. Vilken av alla påsarna la jag pengarna i nu då? Okej, pengarna känner jag har utanför. För då kan jag bara gå till sån här. Trade, abrakadabra. Så här, ett crossbow. Nu är jag OP.
Är det sånt att man kan ladda det, eller? Nej, det kan inte vara laddat. Åh, shit, så är den till. För den... Aj! Döda mig! Och den åsnan vill döda folk. Han tycker inte om människorna. Såg ni det, eller? Han försöker putta in mig i väggen. Var allt... Jag kunde minst annat alla andra. Nej. Hästar dricker, det är bra. De går ner och dricker. Det är liksom mer... Jag vet inte om du gör det i vanliga Minecraft, men... Men jag har ett crossbow nu i alla fall. Om jag inte minns helt fel så gör det rätt mycket skada. Det står inte här, men det gör nog rätt mycket skada ändå. För nu är frågan bara, ah, shit, hur man gör crossbow bolts. Ens det går att tillverka. Vem säljer crossbow utan att använda crossbow bolts? Alltså utan att sälja dem också. Nej! Åh, läder. Jag är lite stackars för, jag är ledsen. Hur långt har jag kommit nu? Åh, jag är nästan framme. Hej då, Ras! Så. Jesus Christ. 11 minuter in, då kanske jag till och med hinner bort till Helm's Deep-punkten. Bara så att du vet, så att ingen av byggnaderna som finns i filmen! Ah, tusan, vart tog du vägen nu? Hej. Upp på land, annars skjuter jag dig. Upp. Upp. Jag vet, det är väldigt farligt att klicka på min egen älskade häst med ett crossbow. Får man hålla in lite för länge så skjuter man hästen istället. Och då blir den arg på en. De kanske har crossbow bolts. Ah, shit. Varför försöker alla mörda mig? Nej, men jag hade pilar. Det är bra nog. Äta lite. Hörru, stöter du på killar? North. Kanske jag ska gå lite nu då. Jag bara svänger förbi. Eller vildsvin och åsnor. Normal kombination. Vildsvin plus åsnor är lika med bra. Ett äpple förresten. Okej, men i Rohan nu har jag i alla fall fått upp mat i alla fall. Så det är bra. Jag tror man skulle ha en grotta. Sen när jag kommer ut i Rohan... Jag ska använda den här hästen ända tills jag kommer till det stället där jag ska bo. Var har ni er smed? Ta fram er smed, hej. Oj. Fast, nej. Crossbow bolts här mot. Några stycken. Ja. Vad vill du ha? Sådär, var är min häst? Ja, ni får en grind öppen då, som inte gjorde så att jag kunde stänga. South, dit ska jag. Vi rider. Jag tänker göra så här, att jag aldrig går in i ett nytt landskap utan att ha er med mig. Inga urukajer. Allt verkar klart. Var det egentligen alla urukajer? Varför det så kommer... Oh, just, vad var det alltså? Get out of my way. Ah, det var verkligen det. Eld. Nej. Det här svärdet var fett bra. Tack. Ja, de har säkert aldrig sett
sett. Nej, jag är gud för dem nu. De har aldrig sett svärd som får folk att brinna. Jag är Rohans gud. Och nu har jag 60. 60 godhetspoäng. 43 så har jag 100. Nej, alltså drog din kompis eller sen. Fnys på dig själv. Upp, häst! Jag vill inte stanna där nere i grottor, sällan säkra. Särskilt inte på natten. Jag kommer! Dörrar inte den. Jag är ansvarig. Vilket betyder att Orkbone, varför? Aj, där uppe har vi en bombarder. Är du speedad eller? Speedad? Ja, oh, du berserker, du din lilla. Anledningen till att jag kan lite grann om dem är för att, ja, som sagt, spelat modet innan. Hej. How you doing? Kan du dö? Pickabo, säg hello till man lever fram, duktig häst. Blocka alla anslag. Men herregud. Nej, miljön gillar jag. Den var fin, de här stenarna. Jag ska bara döda den här orken. Men, ledsen. Så, bara för tillfället. Glömde det som vanligt så att man stör i. Där. Men, jag gör så här. Vi säger hej då. Är det? Det säger då, även fast jag inte kan se er. För det här avsnittet får vara slut nu. Ses nästa gång. Hej då!